fare in area selvatica. Jag har inte livet aldrig ut och han slutar ju bara när det är så. Sen är det också beroende på vad man har för grundgalopp. Mm. Så fel. Då är det här då. Jag blev lite arg idag. I den här klassen ett arke som är sponsrad av Sankt-Hippoli. Kerstin Thomas och Picasso reser på 53,72%. Ingvar Rönntorp och Crossroads de Soto på 50,57%. Man får ju som alltid närmestesvärd om man inte får krama på plats. Jag ska inte gå i vägen då du filmar. Hörsson.
det jag kunde ändå säga hej. Det är